så nära att Mora gör 6-3. Bra tenniskunskap på Einar Emanuelsson som kommer här. Det utvecklar sig 2 mot detta. Och Einar Emanuelsson gör 5-4 i boxplay för Luleå. Så bra fart in. Så. Ja, en lång dragning och flippar upp en backhand i krysset. Rest av 3 straffar. Ja, tjusigt. Sätter den trots att han tappar pucken. Alltså på en... Ursäkta. Och där har vi det andra målet för Luleå. Riktigt fin skott där. Otroligt bra tackling. Även fast han inte var riktigt nödvändig. Emanuelsson går på skott och det blir ett mål. Vad händer där, Rosen? Väldigt långsamt. Och det är mål av nummer 17. Ja, men han heter...